Människan är den vackraste staden. Det här är en av August, eh, de Augustnominerade i år. Eh, Sami Saeed har skrivit en och Jag tänkte att jag skulle läsa de första raderna. Du vet, San Francisco, sa hon, Irma, bakom kassan Ditt namn är dummare än koskit medan jag försökte få mynten i mina fickor att bli fler Sötnosar, varför övergav ni mig? Lovade ni inte att bli vid min sida? ända till slutet? 6, 7, 12 mynt krängde jag upp på disken. Hur ska du presentera dig den dag du står på den gyllene bron? och folk undrar vem Du är? Du kommer mena dig själv, och de kommer tro att du menar staden. Man kan inte vara San Francisco i San Francisco. Så börjar din roman. Välkommen hit. Tack för, att jag fick komma. för Han har skaffat sig ett namn som eh, gör att det blir en del förväxlingar. Vem är San Francisco? San Francisco är en happy-go-lucky-typ. Ja. Eh, letar alltid efter äventyr här i livet. Och eh, Kanske är lite av en idiot också. Är han en idiot? verkligen? Han är ganska... Naiv. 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 Men, han, han, men han är det på ett glatt sätt. Det ja, det. Är, man kan inte ogilla San Francisco. Nej. Utan, eh, han ser alltid det positiva. Mm. Och Det är väldigt lite av det som gör ont som slår, som slår honom. Men Han har ju valt ett namn som också står för en dröm. Inte så. Ja, Han drömmer om... Eh, det är så att han, han har fått namnet av sin kompis för att han drömmer om att komma till USA, till San Francisco. Mm. Men det representerar bara någon fantasi. De kommer aldrig dit. Det här är ju en roman som har väldigt stark anknytning till det som många människor lever i, tillstånd idag i Sverige också. och i Europa, många länder. Att vara flykting, befinna sig i ett land där man inte är född, och att tvingas fly. Och jag, någonstans är det så med dina personer här, de kommer liksom aldrig fram till det som de längtar så hett efter, känns det som. Jag var väldigt inspirerad av luffarromantiken när jag skrev. Alltså den som uppstod efter depressionen i USA. Det, var, det finns många beröringspunkter. Men där finns också att de drömmer hela tiden efter att lyckas. efter att... Hitta pengar efter att tjäna. Men eh, vad som uppstod... Och De har för övrigt också samma problem som idag. Mm. Att eh, Folk brände ner deras läger, poliser sprang efter. De var inte välkomna. överallt. Men det uppstod ändå någon sorts romantik kring Inte målet, utan kring själva livet. Eh, alltså kring flackandet. Och Det var lite grann det jag var ute efter. Mm. Man behöver inte komma till målet. utan... Romantiken uppstår i själva resan, i strävan. Så eh, det, det har de gemensamt med den luffarromantiken. Mm. Jag tror att det, är vikt, det, var, det var viktigt att... just att, Nej, han kommer aldrig fram. Han kommer själv fram till att eh, San Francisco kanske bara kommer att finnas till så länge man inte kommer dit. Att Drömmen ga, eh, den finns, existerar bara i ens fantasi. Så fort man kommer dit så blir man besviken. Mm. Och Det vill man inte bli, för så länge man håller drömmen levande ja, så vet man inte hur det går. Ja. Då finns den kvar. Men det är också, eh, det är också väldigt eh, hårda villkor som de här världarna lever under. Mm. När du berättar det så där så kan man ju romantisera kring att det är många berättelser som de berättar för varandra. Ja. som är för vägen, på Men de lever ju jättetufft. Ja, men när jag träffar papperslö äh, inte papperslösa... men folk som kommer hit. kan mm. vi kalla dem. Uh, och Då brinner de en berättarlust. De vill alltid, uh, och I vår släkt så brukar folk samlas kring de här som kommer för att uh, de berättar så fantastiska historier. och De skriv, beskriver det själv som sitt livs största äventyr. Mm -hmm. för trots att man kommer från en liksom fattig eller bakgrund har man ju inte varit med om allt. Utan, men de har upplevt helt fantastiska saker. Och, och Då kan det vara så att det var någon som till exempel berättade om hur han hade blivit kidnappad och hur de ringer hem till hans föräldrar för att be om lösensumma och hur hans föräldrar förhandlar, prutar och försöker få ner priset. Och hur, han, hur Han blir mer och mer förbannad. Hur mycket är, jag, hur mycket är han värd, blir de, säger de här kidnapparna. och De säger, vi vet, inte, vi vet inte, men inte så mycket som ni begär. Och det är naturligtvis hemska historier, men mm. så som de berättar dem så är det liksom fantastiska historier. Mm. Och man vet inte om de har hänt. Ganska mycket tror jag ju ändå på dem. Det gör du? Ja. Ja. För det kan ju vara att man har skaffat Skarvar sig lite. andra berättelser som man har hört längs vägen också. Ah, man berättar andras historier, mm. menar du? Eh, det är möjligt. Det är möjligt. Alla berättar historier för varandra när de ses, verkar det som. Det man känner. Man, man läser din bok så känner att det här är kittet, att berätta ja. historier. Ja, men generellt sett så tror jag att det är inför myndigheter som man skarvar, mm, okay. som man förstärker. Men inför oss så behöver man inte hålla på mm. så där. Men det är klart att, det, det, det blev för mig en, en ny aspekt, men det är klart att de här människorna som flyr har ju varit väldigt modiga och vågat göra saker som de aldrig har gjort i sitt liv tidigare. Ja, jag brukar säga att eh, om invandrarna, hade varit, i, de som är i Sverige, hade varit mer som dem så hade folk varit mycket mer tyckt om invandrare mycket mer. För att eh, vi som är här har tenderat att ha har blivit liksom, ganska lata och liksom, bekväma. Bryr oss mest om oss själva. Ja, ja precis. Mm. Men de där har verkligen någon sorts glöd. Mm. Eh, och många av dem har tre, två, tre jobb, Arbeta, vill utbilda sig. Jag känner en sån som jag vet, han har bott här i ett par år och han har redan tre, fyra jobb. Tre jobb och Han vill utbilda sig till läkare och han har så här stora, liksom stora drömmar. Mm. Mycket större än vad många andra har, ja, som, precis, som som allt, där allt är serverat. Ja. Mm. Det, det, ja, den är väldigt fin och den är verkligen kritikerrosad. Och, och man kan nog läsa den på olika sätt, men du har sagt att det är också en, en slags komedi mitt i Nej, ja, Jag tycker komik. det är en komedi. Sorry. Jag tycker det är en komedi. Ja. Det är just det jag är ute efter, mm. det här stora äventyret. Mm. Det visst, och Jag tror att komedi ofta ligger nära tragedin, som mm. uppenbarligen de flesta tycker. Mm. Och Dessutom, nu för tiden, kom komedier behöver inte vara, innehålla några skämt eller vara roliga ens. Vi har många stora komiker, som Louis CK, som gör saker där det är nästan ett misstag om man skrattar. Även om han just, just idag har blivit väldigt problematisk. Men Det är ändå en av mina stora. Mm. Du, det som hände, du har, jag har skrivit på den här i fem år. Fem år. Och de här berättelserna har du samlat på dig, förstår man ju. Ja. Många av de här berättelserna. Och Sen när du här var klar, eller strax innan du var klar... Va? Ja. Du hade lite kvar att skriva? Nej, det var, du var klar. Ja, det var, du var helt i praktiken klar. i stort sett efter att jag skickade. Så... Blev du, hamnade du i ett stort tomrum? Ja. Det finns en bok skriven av en bergsklättrare som beskriver hur han i så många år har försökt bestiga Mount Everest. Och när han väl lyckas så hamnar, får han en svår depression. Och jag tänker på det som att man har ett egorum. Och så länge man håller det upptaget så, så länge man liksom, den, den är fokuserad på ett mål, så är det lugnt. Men sen, när man släpper tyglarna, så uppstår just... Då an, då, angriper den en. Och det var precis vad som hände. Jag började få vanföreställningar och katastroftankar. Och det var just det här stort tumrum Jag visste inte så Hjärnan började angripa mig själv. Eller sig själv. Och Det här var helt, kom som en överraskning? för det. Ja, det har aldrig hänt förut. Nej, jag var inte beredd på det, så det, det dröjde väldigt länge innan jag faktiskt upptäckte att så här ska det inte vara. Jag ska inte ligga sömlös i flera veckor. Och... Så vad gjorde du? Började skriva igen? Uh, jag sökte vård, för det första, mm. så jag fick lite mediciner. Och sedan, mm. det, uh, men det, det som hjälpte mest var att jag började uh, återigen tygla hjärnan och börja arbeta. För det är det du gör när du skriver? Ja, tygla hjärnan? Ja, jag tror... Det, det kanske är någon sorts självmedicinering. Mm. Men går du in då i en värld som du mycket mer har kontroll över? Ja, precis. Ja. Och Det är inte ens egen värld, Det är inte Nej. ens egna tankar. Mm. Så man slipper ifrån sina egna problem. Du får vila problem. från dig själv. Liksom. Ja, precis. Så Vad kommer nästa handla om? Vet du det redan nu? eller kan du säga det? Jag, tror, jag hoppas att den kommer handla om andeutdrivning. Andeutdrivning? Ja. Okej. Okay. Någon sorts äventyrshistoria som jag ska skriva med någon. Och Varför har du valt det ämnet? Jag var väldigt inspirerad, inspirerad av en japansk anime som heter Moshishi. Mm. Jag tänkte att skulle man kunna göra samma sak som den gör fast om andeutdrivning? Mm. Vi får se om jag lyckas. Mm. Mm. Barnbok har jag hört talas om också. Ja, ah, Det kommer en barnbok i... April. Mm. Det är en komedi om svält. Det låter ju helt galet. En komedi ja. om svält. Ja, Hur tänker du då? Jag tror man måste läsa den, men... Det är ett annat sätt att tänka kring svåra ämnen. Mm. Tror jag. Och berätta det för barn på det ja. sättet. Jättespännande. Ja, det är en riktigt bra berättelse, den här, tycker jag. Människan i den vackraste staden. Bra julklappstips. Eller hur? Ja. Det kan vi säga. Och så, Välkommen tillbaka. Vad kommer det ta? Inte fem år till? Vi får se. Ja, vi får se. Men Du är välkommen tillbaka. Ja, tack.